Tjena! Detta är faktiskt vår första videoblogg. Det är många som frågar oss vad vi gör om dagarna. Vi tänkte med de här videobloggarna försöka att visa er lite så här vad som händer bakom kulisserna på Helsingborg Marathon. Idag befinner vi oss på Jason Handel i Helsingborg och provtrycker lite av den nya kollektionen som ska komma inom kort. Okej, Simon, det här står du och pysslar. Yep. Vad gör du för någonting? Yep. Jag är extremt nervös. Jag ska trycka en mössa och jag har fått väldigt tydliga instruktioner att funka. Jag kommer nu att försöka göra två saker samtidigt, vilket inte är helt självklart för en man. Men vi ska se här. Så här ser jag ut. Det här är alltså den precis här som man faktiskt gör när ni får ut de här episka mössorna. Du kan ju tänka att en av dem är kanske jag som har gjort. Vi ska se här. Jag kan nästan hoppas att det inte är så. Jag kan redan nu säga att vi hoppas att det inte är den som jag har gjort. All right. Vi ska se här. Snyggt. Stora maskiner är jag lite. Det är därför jag håller mig till löpning annars. Jag vill visa det färdiga resultat när den kommer ut härifrån. Men Lenny och gänget på Jason, det är de som, det är det här vi trycker våra grejer. Alltså tröjorna som var ute förra året och även runner-tröjorna som var till maratonlöparna, har de förmedlat kontakten här igenom. Nu ska vi säga, oj, just det, snabbt på med den här. All right. Nu är det ju verkligen så här, så här ögonblick om jag har lyckats här. Okej. Okay. Försiktigt nu. Är ni med nu? Ja, försiktigt. Mm. Ja, det ser ut som att det blir riktigt jäkla bra alltså. Kolla in här. Jag ska till och med... Ta den. Vågar jag. Jag ser sånt jag. Sätt på den. Okej. Okay. Inom kort, gott folk, kommer de här finnas på allas huvuden i hela Sverige. Kanske till och med någonstans i Italien och Frankrike också. Här ser ni vad det är som vad jag gör om dagarna. Jag provtrycker grejer. Sen efter vi är nöjda, då överlåter vi till Lenny och gänget att faktiskt trycka lite varandra grejerna.